Ja, det är mycket folk som vi tänkt hela ett att vi går upp på scen så vi får säga hej och tal på samma gång. Jo. Hej, hej. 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 Hälsa man tillräckligt mycket så var det ju hälsosamt. Vi brukar säga att vi är inte Hells Angels. Vi... Hej, hej. Jag är Morjo Backlund. Ja, jo, hej, hej. Jo. Nej, vi var ju och skådade jag och Morri på det som de har lagat åt ungdomar jag nu. Måste nog säga, jag ser ut som att man har lagt asfalt när vi är fulla. Upp och ner var det bara. Nu är roligt det här skejtas, men nu är ju tillikana lite lyckat att ungdomar har hittat på ett sätt de rör på sig inom de står still på ett brev. Ja, tittar ni på, ja. Men det som det här kommunen behövde, så har nu ännu fler ställen för ungdomar till stöjt sig på. Det var nog en som frågade om vi var av skate. Vi var nog bara och piss, sa vi. Ja. Jag vet inte vad jag är, men som man ska pissa grönt det här sommaren. Ja, det har blivit så varmt som man har drutsit så mycket som man har bara pissat. Det har blivit så hejt. Ja, vi vet. Ja, det här sommaren hade vi hejt, det var fejt. Jo. Det har blivit så hejt, så man har inte riktigt kunnat prata om något. Nej, var inda morgon till jag har kommit till kafferim och råkat morgens, då har vi sagt samma sak. Ja, det var inda morgon, vi kan ju visa det. Ja, vi kan visa det. Ja, vi kommer igång på morgonen och så har det visat det. Hej, hej! Hej, hej! Hej, hejte! Hej, hejte! Det är oftast vejte. Jag vet, hej, hejte! Hej, hej! Hej, hej! Så ser vi! Vad är inda morgon? Jo, nej men här, här nu vi hejta. Ja, nu hej. Man har inte kunnat ta, man har inte kunnat bygna. Nej. Det var bara snett och vattupassiga för ånga sig. Jo. Till lika har jag varit lite underlättande för man har inte behövt svets ihop fogarna. Jag har bara vet att trycka ihop betarna. Det är som de bygger med livsfarlig lego. Jo. Och så har man ju alltid inte kunnat svarka sig på kokhet kaffe. Men frissan till det och brynbetarna smälta på fatet. Man vet att det är hejt om man kan doppsakre doppa sig. Doppi doppa sig, jo. Det var nog en gång så, det var så varmt. Frun min trodde att jag hade ringt till en telefonsexlinje. Men då hade jag bara ringt till Backlund. Men han stonkade nog och andas så tomt i telefon. Och hängde och sa vad jag har inte och kläder på mig. Det var till fäbord. Det var i fäbord. Jo. Det är nog så varmt så. Ja men Morris hund, hon skulle ju få valpa hon. Jo, Lenita. Ja. Men det var så varmt så inte kom en av valpa. Här kom 9 hotdog. Vad de lägger sin appi på. Då var det ju, det var ju något mitt på sommaren. Då jag kom till Backlunda så var det mitt på gräsmattor så var det här största julskinko jag någon gång sitt. Ja, det var det. Mitt på sommaren, mitt på gräsmattor. Men inte var det någon julskinko, det var chansen hans som hade svima i netipajto. Morre, nu vet jag så det är. Det var så varmt. Ja. Så Kalles konditori funderade att de skulle byta namn till Varmes konditori. Det var så varmt, så från Sveriges TV kommer bara varma fakta. Morri, ja. Det var så varmt, så kordorna kalva inte utan till varma. Det var så varmt, så grannes hönorna var till broiler och kalkone var till varmkone. Morri, nu har jag. Ja. Nej, for. Men... Jag har rätt bakgrund. Det var så hejt, så Elisabeth Rehn bytt namn till Elisabeth Sveito. Ja, men... Kämt och sidor, det var faktiskt så hejt, så en gång måste jag rent åta om med halan en stund. Det är ofta så styggt så brandvarnan börjar pip. Nej, här är vi råkat med blåbär i år. Jo.
Vet jag riktigt vad man kan göra åt det, men för säkerhets skull har vi nu slutat till prenumerera på UT i alla fall. Jo. Vi var ju till Kokkola igår. Vi skulle på magnetröntgen med Backlund. Vi skulle kolla upp HDIQ. Men det var inte, det var medfört, sa de. Frist samma stad i Kokkola. Ja, det är nog så gul då. Man får inte sväng någonstans. Så det är ju bandet, det talar ju bara finsk där nu för din. Ja, det är nog så gul och det finsk. Men jag har ju lärt mig nog så jag klarar. Men jag vet ju att kiitos, hej tack. Och hej, hej, moj. Satan i samma sak. Man har tjuttit hel... Vad var hel? Jauhelia. Det går vi sjunde långt med hel. Ja, nu klokko måste ju kunna. Vad sa det? Bakgrunden var klokko. Det var väl nio? Det är på finsk. Ja, är kello. Kello, mitä kello on, just det. Jag brukar säga hej åt ungdomar och de är oroliga att inte ska kunna ha finska. Så länge du kan häls och Sverige och säga vad klokko är så kommer du långt. Fast man bör ju nog kunna fråga ett någonting till ett av. Hej, man har hungrar i en främmande stad och så talar de finska så måste man nog kunna fråga ett hej. Men hej, jag har sagt jag och heliga. Ja. Du får vara in i en, vilken butik som helst och så säger du moj, pizza, jauhelia, kiitos, satan. Om du bara blandar vidare på här så då säger du bara på nytt, jauhelia, satan. Får du godast pizza som finns? Ja. Det är nästan godare än tonikkala, är det jauhelia? Ja, nej, men det är ju nog mycket med det, man måste ju våga tala bara. Ja, det är ju en annan sak att ska våga. Ja, det är ju som, inte måste man kunna allt bara man våga. Vi var med tåget till Helsingfors, jag och morre. Vi ska överraska en barndomskompis, har fyllt 50. Har fyllt 50. Och på tåget råkade vi en tjäng och började tala med oss. Och han under diplombok och snitt. Jo, fick inte diplombok sen så vi hamnade och betalade. Vi delade i Kepsgård, sa vi. Ja, och att snitt ändre. Ja, ofta. Jo. Rykt då. Ja, men hundra ju vad vi ska göra Helsingfors då. Ja. Och inte kunde jag ju på finsk säga åt det då att vi ska överraska en barndomskompis då. Så jag försöker nu visa mig händelse det om man överraskar åt det och sa ju då att vi männer en yliraiskalman lapsyster. Hon böjt kopé. Då hade vi ändå tagit med oss essivattnet till Gud åt det. Det var inte då, no. Nej. Nej, det är nog öron åt dem till finskorna. Ja, det finns. Nej, men... Ja, Itella ska ju byta namn tillbaks till posten nu. Ja, ni hört det. Ja. Hej, då bra tycker vi då saker. Hej där, hej som dir. Ja, hej, otroligt bra, hej. Jag vill nog skåda nu på att det. Han skulle inte kunna hitta annat än Backlund, ha. Äggblom, eller? Nej, Backlund, det är inte som går. Ja, nej, vi har ju mycket saker som skulle få namnet som bättre passar ihop med hej som dir. Jo. Ja. Jaro skulle nu kunna hitta Jano. Ja, till exempel den här utterleden skulle kunna heta Ytterstlady. Det tar ju bara baket en halvtimme så vill du dränka det från Bockabroen. Det var varenda gång jag körde till Tammefors så tänkte jag att just och Porti skulle behöva heta Steady och Pissporti. Ja, och så om man kommer så långt som Helsingfors. Vet ni vad det skulle behöva heta? Helsintfors. Inte någon som helse på oss där. Men jag skulle kunna tala en timme om hon jävla istället i Helsingfors. Men vi får ta det lite senare för att det ska väl... Det ska komma en essibo att det ska... Det ska vara en sticka sig tror jag. Det ska visa om man lagar en essiblus tror jag. Ja, just det. Ja. Ja. No, men vi syns så att ni får höra på essiblus. Ja.